våra stängningar och varmt välkomna tillbaka till ännu en ny video. Idag så tänkte jag prata om olika typer innan semestern, för att jag åker till Los Angeles nu på sportlovet. Och därför tänkte jag att jag skulle baka ihop de här videorna och göra som en liten miniserie. Så att idag kommer olika typer innan semestern, och sen så kommer jag göra en olika typer på semestern också. Jag tänkte att det här kunde bli liksom en men liten... Men alltså herregud, Jan, har du inte börjat packa eller? Nej, men jag håller på att spela in en video, jag ska göra det sen. Vi ska ju åka nu, det är så du börjar bli bråttom. Ja, men jag bara får göra klart videon, herregud. Ja, men vart är väskorna? Du har inte ens påbörjat. Det här kommer ju bli skitstressigt. Jag är ju snart klar, gud. Nej, men alltså, det går ju inte att planera någonting med dig. Det är liksom, det är helt jävla otroligt. Gud, det är ja, det är alltid någonting. Det finns ju så himla många olika typer innan en avresa, och jag tänkte att det kan bli väldigt kul att prata om. Och tack så jättemycket till alla er som skickade in superfina tips på min Instagram. För jag brukar lägga upp på min story ibland att jag letar efter lite olika karaktärer, då brukar ni tipsa om massa grejer. Så gå jättegärna in och följ mig där, jag heter Berg Johanna på Instagram, så att då kan ni vara med och påverka mina videos. Och kolla gärna stories, för det är oftast där jag lägger upp typ såhär, åh, har ni något tips på det här? Så det är skitbra att ni skickar in. Och första typen vi ska prata om idag är ju såklart jag, och det är ju den här personen som packar i sista minuten. Shit, vi ska åka nu! Var är min väska någonstans? Herregud! Vänta, vad ska jag ha på mig? Vad ska jag ha med mig? Vänta, vänta, det är bra. Jacka, jacka, vänta. Den här är jättefin. Är du klar eller? Jag kommer! Jag är alldeles strax klar också, jag har packat. Vi åker nu! Hårband, trosor, strumpor, gud! Det går bra. Nu ska vi se här. Vad? Jag måste göra mig med badkläder. Vänta. Essen, jag kommer med kepsen. Så, har jag allt nu eller? Iphone-laddare. Jag är inte klar, vi ska åka nu! Jag kommer! Och det som är lite grann med sådana här personer som packar i sista minuten, de löper ju väldigt mycket större risk att missa flygplanet. Shit, vi kommer missa flyget! Nej, men alltså herregud, vilken mardröm. Har ni missat något flyg någon gång, då måste ni kommentera det. Alltså jag tror inte att jag har missat något flyg sådär för att jag har... var för sen, alltså jag har missat flyg på grund av, låter det som att jag skyller ifrån mig, men jag har missat flyg på grund av flyget jag åkt innan har varit sent, förstår ni, så att man har missat sin andra avgång liksom. Vad är den värsta flygningen som ni har varit med om? Det vore faktiskt också väldigt intressant att läsa. Den värsta flygningen jag har varit med om, det beror ju på så här personliga grejer, men det var när jag och Marcus hade distansförhållande, för han pluggade i USA ett halvår. Och jag kommer ihåg när jag skulle säga hej då till honom, för jag hade varit i USA och hälsat på, och så stod vi där på flygplatsen och jag skulle hoppa på ett litet flyg för att flyga till Charlotte, tror jag det var, så flyga från Charlotte till London och så flyga från London till Stockholm. Så det var en jävligt jobbig och lång resa. Och då i alla fall när vi står där på flygplatsen och ska säga hej då till varandra, så jag var ju helt förstörd. Och det var, vi visste inte när vi skulle ses alltså nästa gång, för det hade dröjt typ flera månader säkert. Så att vi står där och ska säga hej då. Jag kommer ihåg att jag grät hela flygresan hem. Det var så himla jobbigt. Kanske borde göra en video om distansförhållanden. Alltså det är väldigt intressant att prata om. Jag gör en röd fläck här. Jävlar kolsvart du. Man likblek ut också, men det är så får det vara. Kompromiss, halva vägen var liksom. Jag och ljuset måste samarbeta. Och nu ska vi prata om nästa typ, och det är såklart motsatsen till den här. Och det är ju den strukturerade typen som packar flera dagar innan resan. Varför blev inte jag en ordningsam människa? Vad var det som gick fel liksom? Och nästa typ vi ska prata om, den tror jag faktiskt väldigt många kan känna igen sig i, inklusive mig själv igen, och det är den här typen som packar alldeles för mycket. Ska du flytta? Ja, nej, jag ska på en vecka semester bara.
Nej, men varför blir det sådär? Jag överpackar alltid. Alltså herregud, ni skulle ha sett min och Markus packning. Fast det var ju mest mina grejer. Men alltså packningen när vi åkte upp på jullovet. Alltså hela våran bil var full med grejer. Det såg ut seriöst som att vi skulle flytta. Vi skulle vara borta 2 veckor och den var helt proppfull. Och en annan typ som väldigt många av er skickade in på Instagram, det är ju den här typen som har resfeber. Alltså är lite pirrig så där dagen innan den ska ut och resa. Klockan är 04. Johanna! Mm. Johanna, sover du? Johanna, sover. Vad vill du? Alltså du, tänk att vi ska resa snart. Alltså jag är så himla spänd. Mm. Men inte du taggad? Alltså tycker inte du att det här ska bli skitkul? Alltså jag känner så himla mycket förväntningar. Jag kan inte sova, klockan är liksom 04. Ja men försök somna om. Alltså jag känner mig så himla pirrig. Alltså tänk att vi ska åka snart. Vi ska åka till LA liksom. Ja jag vet, det är så jättekul. Jag försöker sova. Åh gud, jag är så pirrig. Hur kan du sova? Nej jag kan ju inte för att du håller på att prata. Åh, jag kan knappt bärga mig. Oh. Shit. Vi åker om några timmar, Johanna. Mm. Det ska bli jättekul. Försök sova. Och jag kommer ihåg att när jag och min kompis Victoria Adler skulle åka till Paris en gång så var vi hos min mormor i Uppsala dagen innan för vi skulle åka där till Arlanda sen. Och jag kommer ihåg att både jag och Victoria hade så svårt att sova. Alltså vi var så himla så här pirriga och ivriga för att åka. Det var väldigt härligt. Och sista typen som också många skrev, också som är väldigt vanlig tror jag. Det är den här personen som tror att den hela tiden har glömt någonting. Ja men varför känns det alltid så? Nej, nu känns det som att jag har glömt någonting igen. Vadå? Nej, men att jag det känns som att jag har glömt någonting. Men gud, mina näsdukar. Vart är mina jag måste ha mina näsdukar. Men gud. Nej, men gud. Åh. Mina näsdukar. Åh, gud, vad rädd jag blev. Jag tror att jag hade glömt dem. Åh. Nej, Markus, det känns som att jag har glömt någonting. Ja, vadå? Nej, jag vet inte. Det bara känns som att jag har glömt någonting, men jag vet inte vad riktigt. Jaha. Jag hatar den där känslan, men det känns bara som att man har glömt allting, liksom. Ja ni, men det var allt för den här videon. Jag är ju förhoppningsvis i Los Angeles nu när ni ser den här videon. Och då håller jag på att jobba med olika typer på semestern så att ni får se lite LA-videos tänkte jag. Så kom tillbaka söndag klockan 07.00 för då ska ni få se den här videon som jag spelar in just nu förhoppningsvis. Och följ mig på Instagram så att ni får se lite härliga LA-bilder. Kanske det blir så att jag och Markus släpper en liten specialvideo, en extra video, specialsketch kanske till Alla hjärtans dag. Vem vet, vi får se. I sådana fall kom tillbaka torsdag 15.00. Nu har jag förberett ordning på mig idag. Jag har förberett 2 stycken dagens frågor. Den första den är från Mira Svens som undrar, hur gammal var du när du började rida? Och jag har så svårt att svara på den frågan för att jag är ju liksom född på en hästgård. Jag har ridit sedan jag var jätteliten. Alltså, det finns en bild från mig från när jag typ så här, en liten bebis som sitter på en häst. Så att jag har börjat rida jättetidigt. Nästa fråga är från Alice som undrar, hur åker du till jobbet med tåg, med buss, med bil? Hej, hej. Hej på dig också. Jag har ju min fantastiska lägenhet här och min skola rakt upp på backen. Så att jag kan ju gå till mitt jobb. Jag pluggar ju heltid så att jag jobbar inte. Så jag går till min skola. Ja, men då får jag hoppas att ni har det jättebra. Ni som är lediga, njut utav ledigheten. Ni som jobbar, ni är jätteduktiga. Fortsätt kämpa. Vi ses som vanligt på söndagar och onsdagar. Och kom ihåg nu då och kom tillbaka på söndag för nu blir det lite LA-videos. Ha det så fint så ses vi. Tja då! Alltså herregud vilken fruktansvärd mardröm. Har ni missat något flyg någon gång? Jag har inte missat det avsiktligt. Nej men alltså herregud vilken mardröm. Alltså jag får typ lite panik. Har ni missat något flyg någon gång? Då får ni kommentera det här inne. Så. Ja, då kör vi på. Och jag kommer ihåg ett sådär. Och jag kommer ihåg en resa vi skulle. Fan, den var så himla bra.